Välkomna till en ny video. Idag tänkte jag att vi ska fortsätta med E34. Jag fick ju väldigt bra respons på senaste avsnittet. Ofta gör man ju dåliga beslut på fyllan, men det här verkar som att det var ett bra beslut enligt er i alla fall. Jag är ganska villig att hålla med om det. Är du fortfarande full? Nej. Matte har ju då köpt en ny bil. Han har inte heller sett den för den delen, så han har ju köpt en bil som på auktion utan bilder typ. Så jag har bestämt mig att jag ska regga bilen. Så idag tänkte jag att vi ska gå igenom lite vad som är gjort på bilen för att få igenom den på en regg då. Jag kommer gå via testa. Samma princip som jag gjorde med MK4. Det vi vet är ju att det sitter en M5 bakvagn, så då är ju diffen utbytt. Sen sitter det ju den stora sexväxlade BMW-lådan, 37DZ eller något sånt där. Så vi ska byta bromsar. Bak sitter det M5-bromsar eftersom att hela bakbryggan är bytt med bromsar och allting. Så jag har beställt hem ok fram, fyrkolsok från en BMW F30 330 icke M-sport. Så det är 340 mm skivor med fyrkolsok. Och det enda du behöver är att svarva två distanser. Men jag tänker att jag har satt på det på den här sidan. Så kan man se lite, här är allting helt nytt och fräscht. Då har du skivorna här, 340 mm från F30 också då. Och du kan köra M-sport också. Men då blir det 370 mm skivor, så då blir det lite begränsad med storlek på fälgarna. Jag visste inte riktigt vad som fick plats, och 340 mm räcker gott och väl. Sen är det fyrkolsok då. Jag tror det blir ganska vettigt. Belägg tog jag bara några som typ standardbelägg. Jag ska inte köra bana eller någonting som jag planerat med den, utan jag ska rigga den och sen köra lite gata med den typ. Och då ska jag byta hela bromssystemet i princip, men nu är ju bakbromsarna bytta. Frambromsarna byter vi nu. Huvudbromscylindern kommer vi kolla lite senare på. Vad finns i andra bilar? Hur ser det ut? Kan du plocka den och sätta dit den? Nu, det jag snackade med som ägde bilen innan, det är ju att bak så är det ju enkolsok. Fram original är det också enkolsok. Nu ska jag pressa 4 cylindrar. Så då kanske jag behöver ha en bromsvåg egentligen. Men vi får se helt enkelt. Jag tänker att jag testar lite, för den kommer trycka ganska mycket vätska bak innan den fyller oken fram. Men jag tänker att jag ska sätta ihop den nu, ut och testbromsa och se hur det beter sig. Det är väl det enklaste. Jag vet inte riktigt om jag ska söka dispens på 20 kW på 100 kg på den här. Eller om jag kör standard. Men ska du göra det så ska du komma upp till en broms. Då har de som reggar den en klocka som de sätter i rutan. Så då kommer man ut på vägen och så bromsar man. Så ska man komma upp i typ 10 i deras sån mätare. Det är ingen G-mätare utan det är någon broms bla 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 mätare. Och åker du över 300 mm skivor så typ tekniskt sett så ska du klara det. Så detta är ju lite overkill egentligen. Men det är också mycket billigare för mig att köpa hem det här kontra att köpa hem ett D2-kit, Big Break-kit som jag gjorde på Supran. Så jag tänker att jag kan skriva vad det är för några delar, för det är många som åker E34 som kanske inte vet om det här tipset. Vi sliter bort andra sidan så visar jag hur jävla smidigt det är att bulta dit. Ett väldigt bra hack. Nu när vi ska ta bort bromsarna så vill vi inte att det ska läcka så mycket bromsvätska. Och för att minimera att lufta mycket på bromsarna sen så kan du hålla ner bromsen så här. I vårt fall så tar vi en dum kraftpinne. Så låser du pedalen så att pedalen är nedtryckt. Så. Och låt den pinnen sitta där hela tiden så blir det jättebra. Ja, så nu slicear vi av oken. Här har vi ju det nya kittet. 340 mm skivor. Gamla är 300 mm. Nu är det en 335, eller 535 menar jag. Så det är ju ganska kralliga bromsoriginal också. Eller kralliga är väl att säga, men det är 300 mm enkols, ganska stora. Så det kanske inte ser ut som att det är världens jätteskillnad, men det är ju ändå ganska stort.
Och här är oket, ett aluminiumok. 40 mm kolvar tror jag. Och detta är Brembo-ok då. Du kan gå in och köpa dem på Motornet också. Jag tror de kostar typ 10 000 eller någonting. Och sen det enda du behöver då är ju de här 2 stycken till varje ok. 10 mm spacers. Jag tror de är 30 utvändigt och 12 mm hål för bulten då. Sen sätter du dem här tror jag det blir mellan. Så du flyttar ju ut de 10 mm då. Extremt enkelt att montera det här kittet. Alltså det är smidigare att montera det här än vad det är att montera ett D2-kit. Så mycket kan jag säga. För det svor jag över som fan på min bil. Jag tänkte om jag skulle måla dem, men jag vet inte. Det är rätt snyggt i råaluminium. Så smidigt är det att montera ett sånt här kit. Och den snurrar hur fint som helst här. Enda nackdelen är väl typ att du har ju inte den insex som låser den, så du sätter en mutter eller bult när du monterar den. Så att den inte åker omkring. Jag tänkte att man kunde borra själv, men som ni ser så... Ja, här kanske det hade gått rätt, men vad fan. Inte denna gång. Nej. På med navringen. Så om man räknar in bromslangar, belägg och inköp av bromskittet, vad skulle kunna landat på då? Säg... Ja men... 10 000 högt räknat då, typ. Är det någon som är intresserad av ett sånt här kit så skriv till mig, så kan jag nog lösa ett för typ samma peng till er, om ni inte hittar själva. Bromslang, Ica till Hydroscand. Det finns betydligt billigare sätt att hitta. De här kostar ju... Vad fan kostar de? Typ 800 spänn. Utan rabatt. Styck. Ja, det är sjukt hur dyrt det blir. Men nöden har ingen lag, tänkte jag. Du tänkte att jag vill montera det idag. Japp, så då fick det bli så. Vad gör du nu då? Nu monterar jag av dem igen. För att jag tyckte det var konstigt att jag inte satt någon luftnippel där uppe. Men det var att jag hade satt oken på fel sida. Men det var ju så smidigt så det går snabbt att fixa. Det känns som att när det väl går bra, då brukar det vara något fel. Ja, det är ju alltid så. Och det är ju dock som man skulle kunna sätta en nippel där uppe säkert. Men sen har man ju insidan här. Den. Jag funderade lite igår och det kändes lite konstigt att den skulle vara neråt. Vad tog det? 2 minuter. Så nästa steg är att lyfta. Ja, och då kallar vi in vår mekaniker, Pierre Holterman. Han har inget val. Och eftersom att vi låste bromsarna så har det inte kommit någon bromsvätska mer än det som ligger i slangarna liksom. Så det är väldigt smidigt tips. Ja, då var det rätt monterat. Egentligen, du behöver nog inte byta bromsslang. Jag gjorde det ändå för att jag tyckte det var lite för typ tight. Jag vet inte om han hade beställt dem eller någonting, men när det låg på full styrvinkel så var det lite sträck i dem. Så då gick jag in och beställde 5 cm längre. Hade kanske räckt att bara ta typ 2 cm, men nu blev det så. Vi ska dock inte testa direkt. Vi ska fixa avgassystem och lite sånt innan, tänker jag. Vi kan köra upp den för vi har hittat ett fel till som vi måste byta. Stödlaget, jag vet inte, de har typ fyllt det med någonting, så någon satt självborr här i. Ja, det är helt slut i alla fall. Så det ska jag beställa hem nytt. Ja, det sitter självborr där och skit i alla fall. Jag vill inte ha det så. Man ser att den har släppt, så jag antar att de har skruvat ihop den i hopp om att... Jag vet inte om det har suttit någon platta eller någonting innan. Sen här ser man ju stora lådan. Och det är en stor del i bytet av, när du ska rigga den så behöver du byta hela drivlinan liksom. Så växellådan, kardanen har jag ombyggd. Och här sitter ju M5 bakvagnen då. Med diff och drivaxlar och ok och
bromsar. Så det är ju, hela det är ju bytt. Så det är ju extremt mycket bytt på den när jag köpte den liksom. För att kunna regga den, så varför de inte har reggat den, jag vet inte. Jag drog mig också jättelänge för att göra det, men sen när jag insåg hur smidigt det är så kommer jag nog regga alla mina bilar framöver. För det är så jävla skönt att kunna åka utan att behöva bry sig om polis eller någonting. Avgassystemet behöver vi bygga om. Det sitter ingen katalysator på det heller. Andra delen ligger där. Så det måste vi få dit. För det är fortfarande en avgasrening som behövs för att den ska gå igenom besiktning liksom. Här behövs det ju svetsas. Mappa det måste vi göra. Så det blir det väl i nästa avsnitt. Efter detta så blir det en mappning. Sen är det ju massa saker i motorrummet som vi ska fixa också, med återcirkulerande vevhus och dumpventil får man inte ha och lite sånt. Stödlaget var kaputt, så jag har beställt hem ett nytt. Detta är det gamla som satt på. Och jag undrade ju varför han hade dragit skruv i det när jag kollade underifrån. Men det ser ut som att han har även typ silikonfyllt lagret. Då jag köpte ett helt nytt, ändå typ ett kvalitetslager. Det fanns ju de för 100 spänn, där kostade det väl 500 spänn. Men då ser man att det är ju väldigt typ, gummit känns väldigt mjukt. Så jag misstänker att det han gjort är att han har lagt i då silikon här. Jag kommer inte göra det nu, utan jag tänker att jag sätter upp det. Men om nästa ägare eller vad det blir vill göra det, så är det antagligen så man gör. Jag ska smälla upp det här och sen så är det väl dags att kolla lite på avgassystemet. Det hängde väldigt lågt, så det behöver ju någon ombyggnation samt sätta dit en katt. Där ligger han fint. Kan jag trycka bak skit? Så. Känna bak. Det är ju så här i alla fall. Så det ska nog vara pressat så. Men det såg jävligt konstigt ut, som att de hade satt brickor. Ja, det såg riktigt kanon. Så säger spärren klick. Klick säger spärren. Det räcker det. Ja, då är det en komplett karta. Tror vi. Vi har inte fått upp den än. Den är ju komplett. Ja. Mycket easy peasy. Varannan var det, va? Ja. Vatten. Som du alltid dricker på klubben. 3 öl hade jag druckit när jag köpte den här bilen. Kanske skulle behöva köra den till en tvätt idag. Underredstvättaren. Jag tänkte dra den i en bil. Alltså vanlig sån borsttvätt alltså. Det är ju besiktad och påställd och sånt. Ja. Jag är på väg till verkstaden. Jag vågar nästan sätta pengar på att jag kommer att tappa batteriet minst en gång. Här är en skiva-lista. Det här är skiva-lista, vet du. Finns det en skiva mixer. Allt mellan en inbelord. Som man suger på att lyssna på någon åker skiva. Åkt skiva en gång. Och då åkte du inte ens någonting typ. Så jag tänker att man vill lyssna på. Nej, vi reparerar hela jävla tiden för att gå sönder hela fucking tiden. Vet du vem det här är? Säg inte att du inte vet vem det här är, för då... Det här är det? Ja. Jag gissar kanske? Gyllene Tider? Jag vet inte, något av det. Ja. Ingen fan. Det är ingen apptempo i alla fall. Så mycket jag säger. Det här är avgasröret vill jag inte. Nej. Alltså du menar att det är dålig... Det är så jävla på.
Efter vi bytte stödlagret så kollade vi också över avgasvärdena, tänkte jag säga. Avgasröret. Det satt ju ingen katt på den när jag köpte den, så vi har slängt dit en. För det måste du ha när du reggar bilen. Och sen så har vi byggt om avgassystemet för det hängde ganska mycket. Vi ska teststarta nu och se om det är tätt och ja, det är typ det vi ska testa. Och se hur mycket den låter. Det är ju också, när du ska regga bilen så får den inte låta mer än 87 decibel, vad är det? 84 eller vad? Den får inte låta mycket. Ja, den får inte låta mycket. Inte över 90 decibel i alla fall. Den var dock rätt tyst innan. Det sitter en stor Simons dämpare bak. Plus katten, så jag tror inte den kommer låta alls mycket faktiskt. Lite tråkigt. Det är inga nycklar här i. Eller? Jo. Motorerna tickar som fan. Låter det bra där eller? Låter det bra där? Det är lite som en däcken från 1 centimeter. Alltså det låter mer härifrån eller? Ja. Men vedbandsklämman läcker inget nu va? Läckte det något? Ska vi hissa upp den? Här läcker den med va? Svetsarna läcker ju inte i alla fall. Han läcker i de här slitsarna. Tror du det räcker med att spänna den här med? Man kan ju testa. Det blir bättre men inte 100. Att det verkar vara tätt det vi har gjort. V-bandet fram är lite osäkert. Greranspackningen läcker fram. Men det har vi inte varit på och pillat på. Så det är väl nästa sak. Ett jävla meck att byta den. Det är jättelöst. Det är inte alls spänt överhuvudtaget. Nej då. Nej då. Då kanske vi har problemen där faktiskt. Men vi kan testa att spänna lite grann. Eller kanske spänna mycket. Jaha du. Då kanske vi inte behöver byta packningen. Det är Ja, det är om bra. den är blåst. Här ser det så enkelt ut att komma åt. Ja, kanske lite om jag tar på mig handskar. Den var ju inte lika lös i alla fall. Den satt ändå. Den satt lite. Nej. Den sitter. Kan väl lika gärna känna på de andra när jag ändå är här. Ja, den gick att dra lite. Men fan vad dåligt. Den har varit limmad en gång i tiden eller vad? Böj dem inte inåt. Då blir det bara värre. Böj dem utåt. Jag tänkte kika på bultarna på varandra en gång bara. Om man kommer åt någonting. Nej, det gör man inte. Var det många lösa på undersidan? Nej, på undersidan var det ingen lös. Men jag kunde dra dem alltså kvart på sin höjd. Det är för ägaren. Typenligt på BMW. I vägen. Bensin. Etanol man.
Vad är den här på etanol? Den här går på etanol. Det luktar fan inte etanol här inne. Den går inte riktigt fett som det blir. Avgaserna från hans bil sticker i ögonen. Det gör den. Den här. Inte den här. Inte min Supra, inte E30. Det är ju en skarv. Där inne har man ju insett. Det är bättre att vi kanske byter ut hela där till en hel. Jag vet vad det finns. Biltema, bro. Biltema. Gasa lite. Rullar vi? Ja, jag ska bara testa. Sätt den ner lite. Vadå sätt? Nej, men lite ner. Efterbliven. Rullar du eller? Ja. Efter vi gjorde klart kardanen igår och bytte stödlager så gick vi på avgassystemet också. Dels för att det hängde ju alldeles för mycket i downpipen. Samt att förra ägaren, eller han som byggde den här bilen, hade ju byggt ett besiktningskit då. Och då satte man dit original downpipe, eller original grenrör. Eller vad kallar man det när det inte är turbo? Ja, Det är ett grenrör ändå. utan turbo. Ja, exakt. Grenrör utan turbo. Och då hade han ju också fortsättningen på det som var original. Men eftersom jag ska regga bilen så behövde jag ju få dit en katt. Så då har jag svetsat dit en Biltema-katt. Kanske inte är det bästa, men det kommer nog funka. Det funkar på min MK4. Bilen går ju på etanol och det hjälper ju lite. Och sen om man mappar det rätt så brukar det inte vara några problem. Fick den ändå ganska långt fram så jag tror det blir bra. Så det vi har gjort är ju bytt den här delen då. Men någon tidigare har ju gått lös med byggnation på det här avgassystemet. Jag vet inte hur många skarvar. Där är en. Ja, där var det också en skarv innan. Där är en till. Här är en. Här är 2. Och här bak är 2. Det är typ 14 skarvar. Så det är inte det vackraste avgassystemet. Men jag tänker att det får nästa ägare bygga ett nytt. Om han inte är nöjd. Det funkar ju. Ja, det funkar ju. Och det låter ändå helt okej skulle jag säga. I nästa avsnitt så är det väl dags för mappning på den här bilen tror jag nästan. Det borde dra åt sig. Ja. Det är väl den liftpunkten där som är lite hej kom och hjälp mig. Så där kommer jag svetsa om. Jag tror att bilen har stått sedan 2018. Så den har väl fått, antingen har däcken blivit platta typ, eller så är det väl några vikter som har släppt. Planen var att ta loss dem och balansera dem, men det hann vi inte den här veckan. Det sitter ju dock nya däck på så det är lite tråkigt om det är de som är kaputt. Men jag tror en balansering hjälper. Fälgarna är också svetsade, så vi vet ju inte om det någonsin har varit på heller. Ser man svetsarna? Ja, men det gör Ja. Är de smalare? Ja, de var för breda för att få plats fram. Ja, det kanske de var. Men jag fick också med ett par 15-tums BBS-fälgar. De får jag dock inte på nu när jag har bytt till 340 mm skivor. Tror jag inte. Jag fick även kontakt med ägaren innan min kollega som köpte den och fick veta att han har ju renoverat typ hela motorn, bytt tätningar, ventiler och sitt ARP i motorn också. Och annan toppackning. Och den är mappad till, eller den var mappad till 498 innan. Så vi får väl se vad den lägger sig nu. Nu är det en ny turbo då. Den borde ju vara en 364 eller 366 eller något sånt där. Men jag ska inte ha någon monstereffekt i den här utan den ska ju vara liksom, den ska bara gå. Så det är nästa steg, så vi ses hos Erik nästa gång vi ser den här bilen. Så får vi se vad den lämnar. Hej då! Tid över så vi tar en provtur. Det kanske var kardanen som var dålig, eller stödlaget som gjorde vibrationen. Det växlar som en jävla idiot i varje bil du sätter dig. Det är helt sjukt vad du drar i spakarna. Jag måste rätta sig en ny slag. Spännande. Det är nog på spelet, vi får justera det där. Det låter ingenting. Det låter fan mindre än din typ. Fan mindre. Ja, BMW-raggare.
Han har lite lågt eller lite oroligt ton. Det är fasta lägen och det är skön koppling tycker jag. Men jag funderar på om jag ska svarva av den här och göra en gänga på den och sen ha en rund knopp istället. Jag tycker det är lite för mycket race i den här bilen. Alltså det ska vara lite slipet tycker jag. Vad tror vi då? Lite fortfarande... Ja, lite vibrationer. Men det kommer lite och går eller? Ja, jag vet inte, jag skulle behöva köra lite mer för att avgöra det. Men det skulle bara kunna vara en balansering. Ja. Och bromsarna finns. Ja, de jag känner sig sköna som fan. Den är jävligt tyst alltså. Extremt tyst. Det är en dämpare och en katt. Ja, fast det är en jävligt stor dämpare. Är det? Tung dämpare. Ja. Fan vad tung det var. Jag trycker lite här en gång. Den rör på sig. Ja. Ja, det blir nog en rolig bil sen när man får en mapp som man kan trycka på lite ordentligt. Fel sida. Nu har vi kört mycket Supra här. Oh, fuck. Så nästa gång, då är det dags för mappning. See you! Man har även lindat downpipen. Ja, jag har lindat fint här, men det är nära kablarna här. Så det får man ju fixa sen en annan gång. Men motorn är approved. Ja, vad fan kostade det? 250 spänn för 10 meter, 50 millimeter brett. Alltså, är det någon jag vill ha sponsring av, då är det fan Motornet. Bästa skiten. Bästa Motornet. Älskar Motornet. Och då fick du med handskar och stålstripes har jag testat också. Hela kittet. Men ja, ryker en. Vi ser. Men det är första gången det är varmt. Ja. Men jag hörde att den riktar i alla fall. Det var bra. Ja, på blött dock. Men den vaknar till tidigt så. Proffset ska fram. Mäkaren ska fram. Och nu då jag. Då ska man köra sönder E30 en gång för alla. Vi kämpar på. I mean, my mom's car. Boom, boom. Young niggas in the reckless gold in my soul, got the same on my necklace.